Ja, kära bedjare, det ämne jag har för den här veckan är lugnet före stormen. Det är både ett allvarligt budskap, mycket allvarligt budskap, men framför allt så är det ett hoppfullt och uppmuntrande budskap som jag vill ge för att inspirera till att bedja och med Guds ord som grund ha tro för bönesvar. Jag ska börja med att läsa ifrån Matteus kapitel 7, avslutningen på den stora bergspredikan. Vi börjar i vers 24. Den som därför hör dessa mina ord och handlar efter dem, han liknar en förståndig man som byggde sitt hus på klippan. Regnet öste ner, störtfloden kom och vindarna blåste och kastade sig mot det huset. Men det föll inte, eftersom det var grundat på klippan. Men den som hör dessa mina ord och inte handlar efter dem, han liknar en dåre som byggde sitt hus på sanden. Regnet öste ner, störtfloden kom och vindarna blåste och slog mot det huset, och det föll samman och dess fall var stort. Ja, det går att bygga sitt liv på grund av i lydnad, ska jag säga, för Guds ord, för att kunna stå när stormarna rasar. Jag tror att de flesta nu har börjat känna sig lugna och kunnat hämta sig efter den chockartade upplevelsen av covid-19-pandemin som utbröt 2020. Men vad jag vill säga är att det vi nu befinner oss idag, det är bara lugnet före stormen. Och jag ska försöka förklara lite grann här med fakta varför jag kan säga så. Jag tror att nu är det oerhört viktigt för oss att inte vara rädda, men att utan fruktan i tro på Gud förbereda oss för det som ligger framför och som Guds ord så tydligt talar om kommer att ske i den sista tiden. Det kommer att storma, det kommer att bli tufft, men det går att bygga sitt liv på ett sådant sätt att vi kan stå när stormarna kommer. Det som nu håller på att ske utöver världen är ju en uppfyllelse av det som Herren talade till mig när jag startade den här bönerörelsen. Då Herren väckte mig på morgonen den 12 januari 2018 med följande ord. Det som sker nu i Sverige, och det här pågår över hela världen, men jag skulle vilja säga framför allt i Sverige. Det som sker nu i Sverige ingår i en medveten strategi att bryta ner hela samhället för att kunna införa antikrists diktatur. Det där var ju väldigt radikala ord för 5,5 år sedan som jag funderade mycket på. Jag hade inte några direkta belägg praktiskt, eller kunde det verkligen finnas människor som planerar att bryta ner vårt samhälle för att kunna införa antikrists diktatur? Ja, idag så vet vi att världen håller på att planläggas utav en liten maktelit som gör anspråk på att styra hela världen. Jag vill börja med ett citat ifrån ett av de senaste mötena i samband med World Economic Forum, som ju brukar samlas varje år i Davos i Schweiz. Det är globala ledare från hela världen som samlas under överläggningar. Och i samband med det så sa faktiskt offentligt, det här finns ju inspelat, man kan hitta på internet, så sa World Economic Forums ledare och grundare Klaus Schwab, alltså det är en stiftelse som han leder, som är helt privatägd. Men han sa så här till ledamöterna som var samlade. Lyssna här.
Let's also be clear. The future is not just happening. The future is built by us, by a powerful community as you here in this room. We have the means to improve the state of the world. Låt oss vara tydliga att framtiden inte bara händer. Framtiden byggs av oss, en kraftfull gemenskap i det här rummet. Vi har medlen att kunna framtvinga världens tillstånd och därmed utveckling. Det här är ju nästan ordagrant, alltså bokstavligen en uppfyllelse av det som står i den andra psalmen. Jag ska läsa ifrån vers 1 här i psalm 2. Varför rasar hednafolken? Varför tänker folken fåfängliga tankar? Och så lyssna här vad det står i den andra versen. Jordens kungar eller styresmän, det är de som samlas varje år till World Economic Forums hemliga överläggningar i Schweiz. Jordens kungar reser sig och förstarna rådslår med varandra mot Herren och hans smorde, alltså hans messias. Låt oss slita sönder deras band och kasta av oss repen. Jag stannar där. Alltså, vad man försöker göra nu det är att ta kontrollen över hela världen och man tror sig ligga väldigt nära till att kunna genomföra de planerna. Många av er känner säkert till Agenda 2030 som FN har lagt fram att i år 2030 så ska det vara klart för en omställning utav världen inför en ny framtid utan krig, utan svält, utan ett paradis helt enkelt. Den här utvecklingen den går med rasande fart, men samtidigt har man börjat förstå att den kommer nog inte att kunna vara genomförd 2030, så nu satsar man istället på en revidering och omarbetning av den här planen som vi ska se här, den kallas alltså för Our Common Agenda. Och den kommer att presenteras för FN nästa höst i september 2024 i samarbete just med World Economic Forum och dess ledare Klaus Schwab. Det är de här som sitter och planlägger nu hur framtiden för världen ska se ut. Och det är precis vad psalm 2 handlar om. Det är ju en gemenskap som reser sig mot Herren och hans smord, alltså hans messias eller Kristus. Alltså anti, det betyder mot eller istället för. Det är en antikristlig agenda. Och när man börjar syna den här agendan i sömmarna lite grann bakom de vackra fraserna så är det en fruktansvärd framtid som framtidsperspektiv som målas upp. En av reklamen avsnitten som man använder sig utav för den här agendan som man nu vill genomföra i samband med Agenda 2030 och nu Our Common Agenda, som förresten leds idag utav Sveriges före detta statsminister Stefan Löfven som arbetar direkt under FN-chefen Guterres för att presentera den här planen som ska nu implementeras med hjälp av artificiell intelligens och en helt ny personlig identitetskod. Jag ska återkomma till det om en liten stund. Men den här agendan håller man på nu att jobba alltså för med rasande fart. Och det som man vill åstadkomma med det här, det är för det första väldigt uppenbart. Låt mig först ge det citatet som man använder för att göra reklam för den här nya världsordningen. Det är en leende ung man som säger: jag äger ingenting, men jag är lycklig. Ja, det är alltså FN och World Economic Forum
som ska se till att hela världens befolkning inte kommer att äga någonting, men de kommer att vara lyckliga. Det är alltså en kommunistisk, marxistisk diktatur på global nivå som man planerar att genomföra. Så, och det här är alltså två saker då som är väldigt viktiga i samband med den här framtidsvisionen. Det första är att man kan ta en total kontroll över alla jordens invånare. Och det är man väldigt nära nu till att kunna åstadkomma. Och det andra är, och det här framställs inte så väldigt öppet, men det finns där väldigt tydligt uttalat både i offentliga eller åtminstone halvoffentliga tal och även i skrift. Och det här är chockerande, för det tror jag kanske nästan ingen känner till. Man planerar för, det låter alltså nästan för otroligt för att det ska vara sant. Man planerar för att världens befolkning ska minskas ner till 85%. Man ska minska världens befolkning med 85%. Det betyder alltså att miljarder kommer att försvinna ifrån jordens yta. Det här har uttalats flera gånger utav en av systerorganisationerna till World Economic Forum, en man som heter Dennis Meadows, och som skrev ett dokument i en bok som heter Limits of to Growth, och som har lagt grunden för World Economic Forums arbete. Och det här har Dennis Meadows återupprepat senare under åren som har gått. Så man jobbar i samarbete med en sån vision att minska världens befolkning med 85%. In one way or another, we are so far, globally, we are so far above the population and the consumption levels which can be supported by this planet that I know in one way or another it's going to come back down. So I don't hope to avoid that. The planet can support something like a billion people, maybe 2 billion, depending on how much liberty and how much material consumption you want to have. Det är bra att ha det i åtanke när man ska bedöma de här planerna nu som håller på att läggas för världens framtid utav de här herrarna som reser sig upp emot Herren och hans moder. Det är ett Babels torn som byggs just nu, precis som Guds ord föresäger. Jag menar, det som skedde i första Mosebok, där vi läser om i kapitel 11, om att man ville bygga sig ett torn som skulle nå ända upp till himlen för att man inte skulle bli kringspridd över hela jorden. Man skulle kunna hålla samman och skapa en framtid utan Gud. Det är det som kommer att ske i den yttersta tiden igen. I Uppenbarelsebokens 18 kapitel så står det ju om Babylon som kommer att dömas av Gud. Och jag har nämnt det här i tidigare programmen. Låt mig göra det igen ifrån vers 23, den sista delen i Uppenbarelseboken 18, där det står just om Babylon. Dina köpmän var jordens stormän. Det är alltså affärsmännen, de stora, superrika, multimiljardärerna som nu samlas inom World Economic Forum varje år i Davos i Schweiz för att man gör anspråk på att ta över kontrollen över hela världen. Dina köpmän var jordens stormän, ty genom din svartkonst blev alla folk vilseledda. Och idag pågår en sådan vilseledande information, därför är man livrädd för att sanningen ska komma fram. Man vill ta kontroll över media och har lyckats med det till väldigt stor del. Jag hörde häromsistens ett uttalande utav Peter Wallenberg 1991. Han lever ju inte längre nu, men redan alltså för över 30 år sedan så sa han
i en samling för där väldigt många utav redaktörerna och journalisterna inom media var samlade, och Wallenberg då på den tiden, Peter Wallenberg och nu hans efterträdare genom stiftelsen Investor, äger ju en stor del utav media idag i Sverige. Och han sa då på den träffen att vi ska inte ha några chefredaktörer som inte kan tala om för sina anställda vilken hand det är som matar dem. Med andra ord, vilka det är de är beroende av för att få sin lön. Och det här har bara ökat, vänner. Media styrs utav de som är de stora köpmännen på jorden idag. Men här står också om att genom svartkonst så blev hela jordens befolkning förvillad. Ordet svartkonst på grekiska är pharmakeia, utifrån vilket man får ordet för medicin. Och det är ju så att det är ganska märkligt att de här stormännen nu på jorden är väldigt, väldigt engagerade i att ta fram de här vaccinerna som har spritts, speciellt i samband med covid-pandemin. Jag vill bara säga att just nu håller det på alltså att planeras en totalt maktövertagande. Och en hörnsten i den här totala diktaturen som man planerar nu, det är att man vill ta fram då den här nya personliga identiteten i form utav en QR-kod. More and more people, businesses, devices and things are interacting online. And the topic here today, digital identity, sits at the heart of those interactions. How we construct and use digital identities would determine how people are represented online, what opportunities they have access to, what or who is trusted online. So it's quite a foundational role that identity plays in digital economies and societies. Den här QR-koden, den kommer att vara ett verktyg som kan användas för att myndigheter ska få veta i stort sett allting om oss och vad vi gör. Nu kommer det här naturligtvis inte att redovisas öppet, om man kommer att säga nej, det kommer inte alls att innehålla det här. Men den har alltså kapaciteten till att kunna innehålla allt detta. Låt mig räkna upp några saker. Där kan man till exempel kunna få reda på hur stort personligt koldioxidavtryck som vi gör på omgivningen. Alltså, det vill säga enligt deras sätt att se hur mycket vi förstör, bidrar till att förstöra miljön. Hur mycket kött vi äter ingår ju till exempel i det. Hur mycket vi reser och så vidare. Det kommer att ha också information om vår status, om vi har efterlevt vaccinationsdirektiven, vilka sjukdomar man har eller vilka diagnoser och mediciner som man har. Och om man är behörig, lyssna här, om man är behörig för att inneha bankkonto och digital valuta, vart, hur och när man reser, vad och vart man handlar på internet, om man uppfyller uppställda regler för internetaccess, alltså tillgång till internet och internetbeteende, vilka internetbeteende och vanor man har alltså, och vilka sajter man besöker och vilka sajter man är behörig till att besöka, att man är godkänd för att inneha mobiltelefonaccess, vilken mat och alkoholkonsumtion man har, hur mycket energi man gör av med och hur mycket vattenförbrukning man är skyldig till och så vidare. Do you think what we did during COVID could usher in our version of a social credit system? Oh yes, definitely. Highly probable. And that it will be accepted by many people because, again, that they won't even yearning notice. For safety. They won't notice even. Yeah. You can't believe how much people don't know these things. When I went to the UK, I talked to some people from the House of Lords. This is within the last 6 months. The most astute of the people sitting in the House of Lords had only become aware of the woke movement in the last 18 months.
People have no idea. It's like, well, why not have a digital passport? I mean, you know, how convenient. It's like, fair enough, and you can understand that. Wouldn't it be nice if we could pay for everything with our phones? It's like, wouldn't it be nice if the central government, who's woke-oriented and makes carbon dioxide remediation the priority, knows exactly what you spend on everything so they can target you tax-wise with precision? It's like, oh, didn't think about that. It's like, yeah, yeah, you sure didn't. And, oh, yes, it's highly probable. It'll be a miracle if we escape from that. You can see these signs of this everywhere. You know, when you go through airports now, there's a lot of automated barriers. You show your passport. It's like, well, these are automated barriers. What if you can't go through them? Well, that's the situation for many people in China. It's like, what are you going to do? You're going to argue with the machine? Like, you just cannot imagine how screwed you are. There isn't, it's way worse than anything Kafka ever imagined. Because at least with Kafka, there was bureaucrats. Faceless though they may have been, they were at least still human. Once the machines can lock you out, you are in such trouble. And we're speeding towards that with an immense lack of care. Mm. De alltså som sitter nu i täten, till exempel World Economic Forums ledare, som är en personlig, alltså leder en personlig stiftelse som inte är valbar på något sätt. Han sitter nu vid spakarna för att styra den här utvecklingen. Och i Sverige, så den som genomför nu den här nya personliga identiteten genom QR-kod, lyssna här, det är den öppet homosexuelle KD-politiken Erik Slottner som har fått detta uppdrag. Och det fick han den 22 december förra året, 2 dagar innan julafton, då man hade det sista sammanträdet innan julledigheten och inte ens hade angett att det var på agendan att tillsätta honom för att leda den här kommissionen. Och det här projektet, alltså att märka alla svenska medborgare med en sån här QR-kod, hur det nu praktiskt kommer att gå till vet vi inte, men det här kommer ju också väldigt lätt att kopplas då till en digital valuta där det bara med ett tryck på knappen kan förhindra dig att köpa och sälja. Det här ska presenteras nu i en första omgång för Sveriges riksdag i höst, i oktober. Men slutrapporten kommer att läggas fram för Sveriges riksdag i maj nästa år. För då har också nämligen FN ett möte i maj nästa år för att klubba igenom det här beslutet att alla världens regeringar ska underställa sig Världshälsoorganisationen, alltså FNs Världshälsoorganisation, angående alla besluten om vilka åtgärder som ska tas i samband med en ny pandemi eller hälsofara. Beslutet av det alltså sitter i händerna på de som leder denna icke-valbara organisation, Världshälsoorganisationen, som styrs utav till stora delar Bill Gates, den här multimiljardären som är den största finansiären tillsammans med Tyskland, om jag har förstått det rätt, av Världshälsoorganisationen. Så det här är en utveckling nu som går emot en global diktatur. Det är antikristdiktatur, precis så som Herren talade till mig om för 5,5 år sedan. Nu är detta verklighet. Det man skrattade åt mig när jag presenterade det här för 5,5 år sedan för första gången och förlöjligade mig och sa att vad är det här för konspirationsteorier? Vilka är det i så fall som leder den här utvecklingen och så vidare? Jag hade ju ingen aning om det mer än vad jag visste vad Gud hade sagt till mig. Men nu är det här verklighet. Och låt mig bara säga det här nu väldigt, väldigt tydligt och klart. Detta är inga konspirationsteorier. Detta är fakta som väldigt lätt vem som helst kan ta reda på genom att söka på internet eller läsa böcker som finns utav detta. Okej, man är inte där ännu, men man arbetar väldigt målmedvetet på den här agendan.
Och ytterst är det inte de som har det sista ordet här. Gud är den som avgör när han kommer att tillåta det här att ske i en begränsad skala. Vi vet att antikrist kommer att få möjlighet att ta makten under en kort period innan Gud kommer att avsluta det hela. Sen har vi också all den här, de här direktiven, jag måste nämna det också i samband med det här, att Världshälsoorganisationen går nu ut med direktiv till alla regeringar över hela världen, där man uppmanar alla länder till att ge barnen sexuella rättigheter. Man säger att barn är sexuella varelser. Det hör till deras rättighet att de ska göra sexuella upplevelser redan före 4 års ålder. Och innan 8 års ålder så bör man också ha kunnat pröva på samkönade relationer, alltså homosexuella erfarenheter och lesbiska erfarenheter. Det här är en agenda som nu går ut till världens alla regeringar. Och i Sverige har man ju försökt att redan börja samarbeta eller handla efter det här, fast det har stött på protester. Varför gör man på det här sättet? Ja, de här barnen, de kommer inte att kunna få en normal social utveckling när de utsätts för det här i så tidigare år. Och framförallt, de kommer inte, om de hamnar i denna HBTQ heter det på svenska, HBTQ-karusellen, att producera några barn. Det här är ett väldigt effektivt sätt att stoppa barnafödandet och därigenom minska jordens befolkning. Så här vill man impregnera hela världen med. Man har också en plan genom World Economic Forum som hjälper till att genomföra det, att utbilda 1,8 miljarder ungdomar att acceptera den här agendan som FN och World Economic Forum nu samarbetar med. Och det här kommer, om de får sin lyckas med det de har tänkt, att klubbas igenom vid The Summit, världskonventet Summit for the Future i FNs regi i september 2024. Det här är den mörka bilden nu som läggs fram, för att det här håller på att bryta ner hela samhället. Det bryter ner familjen. Det senaste är nu att också EU, som ju styrs av World Economic Forum via sådana som samarbetar inom EU med World Economic Forum, så vill man nu ta över 16% av skogsarealen och jordbruksarealen i Sverige. Det är vad man vill genomföra. Varför vill man det? Jo, man vill inte att människor ska kunna försörja sig själva på landsbygden. Man vill tvinga in alla människor att bo i städer. Därför där är de helt och hållet i händerna på dessa globala aktörer. Utan någon möjlighet att ha frihet till att välja ett alternativ till den här agendan man vill genomföra. Jag sa att det här skulle bli ett uppmuntrande och hoppfullt budskap, så nu vill jag komma till det. Det här är alltså bakgrunden. Det är det här vi behöver förbereda oss inför. Men Herren levande gjorde för mig ett så uppmuntrande bibelord idag, eller den här veckan, medan vi bad tillsammans några ledare här. Och det var den senare delen utav Romarbrevet 5 och 20. Du känner säkert till den här versen väldigt väl. Paulus skriver så här: men där synden blev större, där överflödade nåden ännu mer. Halleluja! Vi kan förvänta oss att det finns en nåd som är tillräcklig för att kunna bära oss igenom de
ökade ogudaktigheten och synden som nu utbreder sig med rasande fart. Vi ser ju hur våldet ökar på gatorna, hur mörkret lägger sig mer och mer. Men kom ihåg detta, där synden överflödar, där kommer nåden att överflöda ännu mer. Alltså, men där synden blev större, där överflödade nåden ännu mer. Och det vill jag bara säga det, att det är väldigt viktigt att ha klart för sig vad Bibeln menar med nåd. Jag tror de allra flesta kristna har missförstått det ordet väldigt, väldigt mycket. Nåd, det handlar om väldigt mycket mer än förlåtelse för synd. Nåden, eller Guds nåd, det är i första hand det Bibeln, alltså det som Bibeln beskriver med Guds nåd, det är Guds kraft och förmåga att kunna bli den Gud har tänkt att vi ska vara och att kunna göra det Gud har kallat oss till att göra. Hur kan jag göra den definitionen? Vi ska gå till första Korinthierbrevet kapitel 15. Där det här framgår väldigt tydligt. Men det är så viktigt, vänner, att vi kan förstå detta, att nåden, det är alltså när Gud är, Guds kraft och förmåga är verksam i oss till att förvandla oss och till att hjälpa oss att kunna göra det Gud vill. Halleluja. Det står så här i vers 9 och 10, ska jag läsa. Ty Paulus skriver så här: ty jag är den ringaste av apostlarna. Jag är inte värd att kallas apostel eftersom jag har förföljt Guds församling. Så kommer han. Men genom Guds nåd är jag vad jag är. Och han blev ju alltså den största utav alla apostlarna till hedningarna. Han arbetade mer än alla, det skriver han om här. Genom Guds nåd är jag vad jag är, och hans nåd mot mig har inte varit förgäves, utan jag har arbetat mer än alla de andra, fast inte jag själv, utan Guds nåd som har varit med mig. Det var alltså Guds nåd som utförde det här arbetet genom Paulus. Det var nåden som förvandlade honom till att bli den största av alla apostlarna. Eller i alla fall den som hade arbetat mer än alla de andra apostlarna. Och med facit i hand under de senaste 2000 åren så kan man nog se att det är nog ingen som har påverkat kristenheten så mycket som vad Paulus har gjort genom sina skrifter och det arbete som han utförde och som vi har i Bibeln. Och han blev alltså denne gudsman på grund av Guds nåd. Och den här nåden, det är den som vill förvandla oss, och inte bara oss personligen, utan jag talar om församlingen. Genom Guds nåd så kommer församlingen i den sista tiden att kunna växa upp till att bli det redskap som Gud har kallat församlingen till att vara. Speciellt när synden överflödar som aldrig förr. När synden utbreder sig och väller fram som aldrig tidigare, ska vi kunna säga med Guds ord som grund, som aldrig tidigare i hela världshistorien. Ja, man har två jämförelser, det är Noas tid och allt kött vandrade i fördärv. Deras tankar var ständigt korrupta och så vidare. Och Sodom och Gomorra, det är ju de två exemplen vi har på hur det kommer att vara i den sista tiden. Men det är bara, kulmen kommer att nås i den sista tiden. Men då när synden utbreder sig mer och mer, så kan vi räkna med att Guds nåd är ännu större till att kunna förvandla oss, till att kunna göra oss lika vår mästare, till att utföra det Gud har tänkt. Vi ska läsa ett annat bibelställe också om det här, från andra Korinthierbrevet kapitel 12, och vi ska läsa ifrån vers 7.
och för att jag inte ska bli högmodig på grund av dessa utomordentligt höga uppenbarelser har jag fått en törntagg i köttet, en satans ängel som slår mig i ansiktet. Hörs då? Vad fruktansvärt. För att jag inte ska förhäva mig. Och då säger Paulus så här sedan, eller han skriver, 3 gånger bad jag att Herren skulle ta den här satans ängel alltså ifrån mig. Men, vad fick han för svar? Men han svarade, min nåd är det nog för dig, ty kraften fullkomnas i svaghet. Det här är en bild på vad vi kommer att få vara med om i den sista tiden. Mänsklig kraft och förmåga kommer att begränsas oerhört för församlingen. Vi kommer också, så att säga, billigt talat, ha en satans ängel som motståndare som kommer att slå oss i ansiktet. Men det här, det är just i den situationen som nåden, Gud sa till Paulus att min nåd är nog för dig. För den kommer att hjälpa dig. Lyssna här och han fortsätter med att säga här. Därför vill jag hellre berömma mig av min svaghet för att Messias kraft ska vila över mig. Här har du nåden alltså som ger oss kraft. Innan jag läser vidare här i vers 10 så vill jag bara snabbt också gå till andra Timoteus andra kapitel och första vers där det här med kraft återkommer. Paulus skriver så här till Timoteus: du mitt barn, hämta kraft i den nåd som finns i Messias Yeshua, i Kristus Jesus. Det finns nåd att hämta i hos vår mästare och därigenom kraft, att vi kan få kraft till att kunna gå igenom det som vi behöver gå igenom. Trots de yttre omständigheterna. I själva verket så är det de som kommer att bidra till att den här kraften kommer att vila över oss i ännu högre grad. Och därför skriver Paulus så här nu i vers 10 i andra Korinthierbrevet 12. Så gläder jag mig över svaghet, misshandel och nöd, över förföljelser och ångest, eftersom det sker för Messias. Ty när jag är svag, då är jag stark. Varför? Det är för att då kommer Guds nåd att fullkomnas i den svagheten. Nåden som ger oss kraft till att kunna göra det vi ska göra och till att vi ska kunna bli det Gud har tänkt att vi ska bli. Och den nåden, den kommer till oss både utifrån dessa svårigheter som går igenom, när vi ödmjukar oss inför Herren. Det står att han ger dem ödmjuka nåd. När vi ödmjukar oss inför Herren och under hans mäktiga hand, under hans ord, till att bygga våra liv stadigt på klippan, för då kommer det huset att stå när stormen brakar loss. Halleluja. Och det är det här som vi kan förvänta oss att komma att ske i den sista tiden. Inte bara att synden kommer att överflöda, utan nåden kommer att överflöda ännu mer för dem som vill gå med Gud. Och Herren säger, min nåd, den räcker. Den är nog för dig för att du ska kunna göra det jag kallat dig till att göra. Det var vad Gud sa till Paulus. Trots misshandel, trots nöd, trots förföljelser, trots svaghet i sig själv. För när jag är svag, då är jag stark, sa Paulus. Jag vill också ta fram en princip till här nu som är viktig att ha med i det här perspektivet av de nödtider som vi går in i mötes nu, vänner. Vi ska inte stoppa huvudet i sanden som en struts och blunda för verkligheten. Det här som jag har talat om i början nu här, om det som planeras på global nivå, det kommer att komma. Både vi ser det nu i det naturliga, men vi kan läsa om det i Guds ord. Om detta Babylonsamhälle, globala antikristliga system som kommer att läggas över jorden mer och mer.
Men Gud är mäktig att bevara oss i de här tiderna som vi nu går till mötes. Men i samband med det så är det en princip som jag vill lyfta fram ifrån Matteus 24. Det här är väldigt viktigt. Och det står så här i samband med den nöd som kommer att komma framförallt då i Israel. Där det står att då ska det bli en så stor nöd i vers 21 att något liknande inte förekommit sedan världens begynnelse och aldrig mer skall förekomma. Och i samband med det så kommer de som är troende att behöva fly utifrån Jerusalem. Jag ska inte gå in på det nu, men då säger Jesus så här: be att ni inte måste fly under vintern eller på sabbaten. Det principen jag vill lyfta fram här, det är att det går att genom bön också lindra den här nöden som står för dörren nu. Beroende på hur makt vi får med Gud så att säga i bönen, när vi lär oss att bedja, att gå bönens väg, så kommer vi också att kunna undvika det allra värsta som kan hända. Det kommer att visa sig vilka som har en levande relation med Gud i den sista tiden. De som går med Gud, lever nära Gud, har ett starkt personligt böneliv, är ledda av den helige ande, kommer att kunna undgå mycket onödigt lidande. Och inte bara för dem själva, utan också att det kan gälla för länder och folk. Vi känner ju till den här bibelversen ifrån Hesekiel 22, jag ska avsluta med det, där det står så här, Hesekiel 22 och vers 30. Men jag ska läsa vers 29 som bakgrund. Folket i landet begår våldsgärningar och skäl. Den nödställde och fattige förtrycker det, och mot främlingen utövar det våld utan lag och rätt. Och det är alltså ondskan som presenteras här. Och sen står det då i vers 30: jag sökte bland dem efter någon som skulle bygga en mur och ställa sig i gapet inför mig till försvar för landet, så att jag inte skulle fördärva det. Det här handlar ju naturligtvis om bönetjänsten som vi behöver bygga upp till att kunna vara ett försvar mot ondskan, att den inte får ett fritt spelrum även i den sista tiden, även om onda, svåra tider måste komma. Men det finns en annan också sida på det här med att bygga en mur till försvar för landet. Och jag är väldigt angelägen om att tala om det sista här nu innan jag avslutar. Och det handlar om att Gud reser upp, inte bara bedjare, utan sådana som predikar och förkunnar Guds ord, sanningen ifrån Guds ord. Den förkunnelsen kommer att kunna stoppa mycket av ondskan som kommer att välla fram i den sista tiden. Därför den kommer att förhindra människor att dras in i villfarelser och lögner och bedrägerier som kommer genom antikrists villfarelser. Så därför det är det här vi ska fortsätta att bedja om. Det är som ett sånt angeläget bönämne, om att Gud ska resa upp dessa frimodiga förkunnare, predikanter i våra nordiska länder som frimodigt basunerar ut sanningen till att bygga upp en mur till försvar för folket i nödtider som ligger framför. Det är det här också Hesekiel talar om i det femte kapitlet. Där det står först om de falska profeterna. I Hesekiel kapitel 13 och vers 5, det står det så här om de falska profeterna: ni har inte trätt fram i rämnorna och byggt upp muren omkring Israels hus så att det kan bestå i striden på Herrens dag. Det var de falska profeterna inte hade gjort. Och de falska profeterna, det var de som ständigt bara körde med samma budskap: allt är väl, ingen fara är på färde, bara ta det lugnt, det är ingen fara. Däremot de sanna profeterna, det är de som varnar för det som ligger framför och förbereder Guds folk så att de kan bestå. De bygger i striden på Herrens dag. De bygger upp den här muren till försvar
för landet och framförallt för dem, för församlingen, så att den kan bestå i den striden som kommer. Vänner, det här är en kamp på liv och död, att Herren reser upp dessa förkunnare, ska fortsätta att ropa till Gud om dessa Gideons 300 som har talat om flera gånger nu under de senaste veckorna. Dessa Gideons 300 som kommer att ställa sig upp i den heliga andes kraft och predika sanningen till att rädda skaror att gå under i samband med det som ligger framför. Att väcka upp så många som möjligt för att omvända sig till Gud och vara redo för det som vi går till mötes nu i den sista tiden. Så tack för att du står med oss i den här bönestriden, i den här bönekampen. Och vi ska avsluta med att bedja tillsammans här att Gud ska uppmuntra oss i det som vi nu håller på med i den här bönekampen, för att vi ska bygga upp också den här muren till försvar för landet, så att många kan räddas från att gå under. Det handlar om att Guds ord kan nå ut. Och jag är så tacksam nu för den här bibelspridningen av Nya Testamentet som sker i vårt land genom Boken och Hopp. Brevlådemissionen. Gå gärna till deras hemsida brevlådemissionen.se. Bli involverad. Stöd det arbetet att ge det Nya Testamentet med starka vittnesbörd till alla hushåll i hela Sveriges land. Och att det sedan också kan ske liknande saker i de övriga nordiska länderna. För det här med Guds ord är det som är vapnet emot förförelserna som kommer att ödelägga massor med människor om inte sanningen i Guds ord når dem i tid. Nu vet vi också att det var en sådan allvarlig incident här förra veckan då man planerade att bränna Bibeln och en torarulle utanför Israels ambassad. Vi var många av oss som ropade till Gud för detta. Och halleluja, vi fick bönesvar. Den här aktionen avblåstes i sista stund. Vad det berodde på, det vet vi inte. Men den här mannen som hade tänkt att göra det och få tillstånd för det meddelade att han hade aldrig tänkt att göra någonting sådant. Det vet vi inte hur sant det är. Huvudsaken är det blev avblåst. Men polisen har flera nya anmälningar om detta. Det här, vänner, vi ska inte bränna någonting av böcker överhuvudtaget. Det var vad nazisterna gjorde. Det ska inte ingå i någonting som kan skyddas under att vi har fri åsiktsfrihet och att vi kan uttrycka vad vi vill. Det handlar inte om att bränna, och framförallt inte bränna Bibeln. Vi ska inte bränna Koranen heller, hur mycket vi än kan ogilla den skriften. Det ska inte brännas, det ska bemötas med evangeliet. Det där bara bygger upp hat och motsättningar och våld i samhället. Så bed att Sveriges regering fattar beslut att stoppa med dessa vansinnigheter. Vad man nu försöker göra ifrån muslimskt håll, eftersom det blev tyvärr en bränning av Koranen utanför moskén på Södermalm, tror jag, för någon tid sedan, så vill man nu satsa på istället att sprida 100 000 exemplar av Koranen på svenska, om jag förstår det rätt, i Sverige. Vi ska inte ha Koranen som sprids till alla hushåll. Vi ska ha Bibeln som sprids till alla hushåll. Så bed att Gud ingriper och han kan stoppa de här planerna också med att det falska budskapet når ut. Det är en sån viktig uppgift vi har i bönen, och jag tackar Gud för den här bönerörelsen. Halleluja. Om Gud är med oss, vem kan då vara emot oss? Prisa vare Herren att det är han som går med oss i den här striden. Låt oss bedja. Fader i himmelen, jag tackar dig för att du är en Gud som svarar på bön. Du lönar dem som söker dig av hela sitt hjärta och som är villiga att gå in i bönekammaren för att be till dig i det fördolda, i det ensamma, och du ska vedergälla och löna var och en öppet. Herre, nu står vi samman om att du ska resa upp dessa förkunnare som kan sprida ditt ord.
så att det byggs upp en mur till försvar för våra länder emot ondskan som väller fram. Att den inte ska få fritt spelrum, utan att vi kan stoppa dess framfart. Vi kan inte stoppa den helt, men vi kan stoppa mycket av den att välla fram. Och därför ber jag att du ska uppmuntra nu var och en som är med i den här bönerörelsen och de som lyssnar kanske för första gången till den här förkunnelsen, att du ska kalla dem till att gå in i allt intensivare och uthålligare bön om räddning för våra nationer, till frälsning för många, och de planer som du har att använda att resa upp din församling som ett mäktigt redskap till att också ta evangeliet ner över hela Europa tillbaka till Jerusalem. Tack för ditt löfte att där synden överflödar, där överflödar nåden ännu mycket mer. Så vi kan förvänta oss den största manifestationen av din kraft och din förmåga i din församling i den svåraste tiden som ligger framför. Då kommer ljuset att lysa så mycket klarare. Tack Herre för var och en som står med i den här bönekampen för våra nordiska länder. Välsigna dem. Utrusta dem med ännu mer av smörjelse och kraft i bönen till att be igenom, så att dina mäktiga gärningar kan uppenbaras i denna sista tid. Vi prisar och lovar dig för detta i Yeshua, Jesu välsignade namn. Halleluja. Om du inte har gått igenom vår böneskola, så uppmanar jag dig till att gå till vår hemsida Norden714.com, och där kan du gratis tanka ner böneskolan både i skrift och på video och bli en utbildad förebedjare i den här bönarmen att rädda våra nordiska länder från undergång, att Gud ska resa upp en mäktig församling till frälsning för många. Gud välsigne dig. Vi är så tacksamma till var och en av er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida Norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på SoundCloud och iTunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.